Och du Lars, nu ska katten in. Upp och hoppa. Upp och hoppa bara. Nu är det färdigbingat Lars. Bingelibing. Titta, jag har köpt lite fina grejer. Kiso, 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 kiso. Nu ska kissen in och jag ska ut och pissa. Bito, bito, bito. Kom då. Hej kissen. Min lilla gran, du är så fin. Du luktar kåda och terpentin. Jag ska äta mat och jag ska ut och göra husbehovet. Hej Lars. Jag törker. Jag törker. Vad som ligger här då? Vad är detta för någonting? En träbit. Min lilla gran. Majset ska ha lite hea vatten. Jag behöver inte späsa ut något. Finns stilla idag faktiskt. Inte mycket som frustar och pustar nu inte. Ja, Lars. Du får hålla upp här. Det blir tunga pumpar där vid blomman där. Det blir hårt, vet du, för pumpan att hålla igång och hålla uppe pumpa. Oj vad det blommar Lars. Oj, det finns dagens skörd här. Titta här Lars. Det är på gång. Det är på gång och här för fasen. Här inne är det stora grejer. Och du Lars. Här kommer det blomster. Den blomster i tid, nu är det kommen. Med lust och fägring stor, nu vankas nya sommar. Hej kissen då. Mito, mito. Vi tar lite frukost nu, gubben. Till allt som varit dött, fött. Nu kan vi det här. Tjingeling.